Hopp. Vet du vad pappa, kan inte du göra ett intro idag? Du kan ju detta nu. Ett intro? Eller ja, säg något. Vi har åkt flygplan till Skopje, alltså en huvudstad i Nordmakedonien. Ja, stämmer. Ja, så är det. Och vi är här på en riktig budgetresa. God morgon! God morgon! Här står vi står i Nis nu. I Nis. Vi har 250 000 i budget. Vi kör samma budget som Lukas, Ulrik och Niklas hade när de var i Zürich. Och vi har bokat på ganska sjuka grejer under dagen så att vi får se lite vad vi hamnar på. Det roliga är att jag fick ett sms. Hello, I am Xavier from Monte Carlo Sports Car. I'm waiting for you at the arrivals with your beep beep. Och där har vi hyrt det första vi ska spendera pengar på. Vi har 24 timmar, lite mer på franska rivieran. Helvete vad roligt vi ska ha. Nej, men det är ju dyr versus billig. Vi är ju tre stycken med dig Niklas. Så vi har ju 1500 kronor i budget. Men det är ungefär så jag brukar resa. Ja. No money under pocket. Ja. En makedonisk är värd 18 öre. Jag har liksom gjort lite research och Nordmakedonien är det billigaste landet i hela Europa. Och det är också roligt för du är ju erfaren när det kommer till att spara. Vi kan vända på varenda öre. Har du någon plan så här generellt? Du får ju visa lite då hur det går till. Låt mig ta hand om frukosten imorgon då. Jag bjuder på en riktig snålfrukost. Vad i helvete. Vi ser något stå där borta bakom. Alltså Kalle, dra åt helvete. Men sluta. Alltså det, vet du vad, jag får gå så det här är ju säkert. Den här bilen vi har hyrt i ett dygn, den kostar 2000 euro. Du fick lägga in en deposition på 15 000 euro va? 150 000 skulle han ha. Som mer till och med. 15 000. Nej men sluta. Kalle, titta på den. Jonas, Kalle. Skämtar du? Kalle, det där, vet du vad? Det här är min drömbil alltså. Vad är det? Åh fan, kolla. Det här är alltså en Ferrari F8 Spider. Ja. Helvete. Vi får inte bli k-nullade nu. För jag tänker vi är på flygplatsen. Kan komma någon jävel och tänker, dumma turister, vi tar tre gånger priset. Hello, hello! Thank you. Kör du fram någon klass? How much is it into Skopje? Skopje Center? Ja. Yeah. 25 euro center. 25 euro. 25 euro. Hörde du? 25 euro? Mm. Han sa det. Sorry, sir. We're doing an episode. We don't have so much budget. That bus there goes to the center. Yeah, sorry. We have to take the bus then. Okay. Okay, så 15 000 euro fick Jonas betala nu och det är en deposition. Det, ja, så det är ifall vi skulle kvadda den skulle vi krocka och lite skada, det är max vad de tar liksom. Han sa frontalkrockar vi och vi inte är fulla liksom. Ja, såklart vi inte det, men skulle vi frontalkrocka den, då är det max 150 000. Ja, mer kostar det inte. Det kan ju vara värt då om vi vill dra lite frontalkrock. Ja. Sorry. Yeah. What do you do for a living? Nothing, I just finance. Finance. Yes. Nice. Okay, so this is a Ferrari F8 Spider. Galle, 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 kartongen. Sket i kartongen. Kartongen den sprack och Kalle han stack. Brudar. Nej, kolla nu, titta nu. Kolla nu. Är du med nu? Hon brinner sig till skit. Sådär, vi är på bussen. Det var rätt bra timing. Vi fick vänta i 17 minuter. Och det var jävligt billigt. Det var fan ändå inte asbilligt ju. Vi har ändå betalat 600 makedoniska. Och det är ju ungefär 120 kronor. Ja. Så, helt okej. Okay. Ja, helt okej. Okay. Ja. Billigare än den jävla taxin i alla fall. Det bara drar, Kalle. Rap, get it! Vi åker in till Skopje nu. Mm. Går av första bästa ställe. Japp. Hittar det billigaste jävla hotellet vi kan hitta. Så är vi bara chansar. Ja. Så ser vi. Skitkul. Ja. Det var rött och så körde den här bilen framför så då tänkte Jonas, jaha det var inte rött men det är ju för fan fyra stycken jävla... Och vadå, vi har ju stått och gasat som idioter här. Det är ju snuten, polis national. Vi vill inte bli tagna av polisen här. Nej, efter fem minuter i bilen. Show must go! Två jävla töntar sitter vi här. Nu snackar vi! French Riviera baby girl, let's take a trip! Kolla på det här!
baby girl, let's take a trip! Vi sa det, folk tror ju alltid att vi lever med varandra. Att vi lever med varandra, ja. Att vi drunkar på varandra och så in i bänken. In i bänken mellan de här åkturerna. Du, tappade en fäste? Ja! Det var en bil bredvid där! Ja! Satan, vi får dunka in i sidan på en annan bil. Nej, det var långt ifrån. Vi har hittat ett hotell som vi vill åka till. Jag tycker vi åker dit, så vi får betala det extra också. För det var ändå en bit härifrån. Okej, okay, 4 euro. Okej. Ja. Nej, det blir spännande detta. Det är en helt ny upplevelse att komma till en sån här stad. Nej, men just hotellet nu då? Ja, det ser jag fram emot. Vi kan ju säga det här ändå. Alltså, om vi kollar, för det första så har vi ändrat priset en gång. Först kostade det ju 77 kronor för 3 personer. Men nu har de fan mig höjt till 145 kronor. Och jag läste recensionerna på TripAdvisor. Det är överlägset billigast i Skopje, men det är också överlägset sämst. Vad tycker du? Herregud. Det är läskigt alltså. Ja, alltså man sitter ju på helspänn liksom. Hela tiden. Det är svårt att... Vi har i alla fall tänkt så här att vi ska åka till... Till Monaco. Och vi ska åka till kasinot. Nej, inte jag. Inte du. Jag ska lämna dig där. Ja, du ska, nej, men du ska sitta, det finns ett café utanför du ska sitta på. Jag har aldrig någonsin i hela mitt liv varit inne på ett kasino, inte ens i Sverige. Och är det något kasino jag ska vinna på så är det i Monaco. Och vi kommer lägga 10 000 svenska på rött. För att ja, det är jag, röd för Jonas som står för det här. Ja, men jag tar det. Det här är min idé. Jag vill ändå göra det. Jag har aldrig gjort det. Aldrig någonsin. Och vinner du så har du sagt att då bjuder du jag på lunch. På stor lunch. Och så här, man lägger ju 10 000 på rött eftersom vi är en röd Ferrari. Det känns givet. Vinner vi, då har vi 20 000. Och de 20 000 ska brännas på en lunch. Jag gillar inte att du ska göra det, men jag fattar att du vill göra det. Det är en bucket list du vill göra. Ja, det är faktiskt det. Och att vi ska ta Ferrarin upp också. Ja. Till kasinot. Nej, det vill jag ändå göra. Så nu ska vi till kasinot. Är det här? Du skämtar med mig. Det är 12:an. Åh fan, vi hade ju kunnat bo bättre på en parkbänk, Lukas. Vi går in och kollar. Får vi bara kika lite? Och vad är priset? Hon står där nu och väntar på oss. Hon tror att de är helt... Nej, men det står en gammal kärring i fönstret. Det är ju hotellreceptionen. Nej, men fy fan, det står en gammal kärring i köket. Eller hon kanske kan fixa lite kärk till oss med och frukost och hela skiten. Vet du vad? Vi måste utforska det här. Vi går in i alla fall. Hon kommer åtminstone tända upp lite så... Hon kommer nog här nu. Det måste ju vara det där uppe. Det står rooms for rent. Vad fan är vi nu? Det är sån gammal hemsökt kärring i fönstret och kika på oss. Nej, men det här, det kan det vara rätt. Nej, det här är hus alltså. Det här kan inte det vara. Det är folk här. Det måste vara fint. Tack och lov att det inte var det här. Vi tog ett litet stopp på vägen här, på väg mot Monaco. Kolla på den alltså. Där står den. Varsin smörgås bara för att det var länge sedan vi åt någonting. Vi ska se, alltså det är så svårt att visa känslan av vin här, men vi åker liksom kustvägen mot Monaco. Här ser man. Vi är här. Villefranche-sur-mer, riche de nature et de beauté. Jag tog en cappuccino och vi ska ta varsin macka. Sen ska vi rulla vidare. Vi ska försöka få till en fet drönarbild, tänkte vi. Bansko 12 står det ju då, men här står det ju också apartments. 12, är det uppåt här? Såg inte du att det står rooms for rent? Jo. Där uppe? Ja. Ska vi testa det då? Vi testar. Tänkte du på det som lät precis bakom oss? Man hörde, det lät som en film, du vet, Spiderman typ. Det revs någonting och så var det massa hundar. Och, alltså, det känns som att det är väldigt... Ja, jag får ingen bra känsla här. Gå in nu så får vi se hur det ser ut. Fan, farsan, vad är vi nu? Tänk om vi får illa nu. Ja, det står ju där. Disktrasen är framtagen så att det är ju... Nej, det står ju welcome till där då. Ska vi inte gå upp och ringa på det? Nej, för fan, de bor ju där, några andra. Kom här, det är häråt. Här. Här, ja. Hostel. Det här är lite spännande. Va? Hur tror ni de här rummen ser ut? Vilken upplevelse. Ja, men hur fan tror du? Det är ju sperma överallt. Men vi är ju inte ens på Skopje 12. Vi har ju inte kollat 12:an, det som annonserades. Det var ju där den hemsökta kärringen var ju. Nej. Jo, det var 12:an.
Skojar ni? Nej, och dit vill vi inte gå tillbaka. Det är som... Nej, men de tror inte att det är sant att det kommer någon ringer på över dyra rum. Alltså, hur många är det som kommer hit? Ja, fan också. Vi kan ju inte, kan inte boka taxi eller någonting. Vi kan... Nej, men vi kan knalla lite. Vi följer dig. Off to you, sir. Jävlar. Vart är vi, pappa? Vet du, jag har aldrig fisit i en Ferrari. Åh, bucket list! Det sägs ju att de kommer och tar över ens bil och parkerar. Du kan ju faktiskt lukta fis i Ferrari. Nej, ska vi öppna lite här? Ja, det är roligt att vi har ju en kontakt här i Monaco. Och det ryktas om att han vill bjuda oss på någon form av middag eller fest ikväll. Han ska ha en av Monacos sjukaste takterrasser. Ja, alltså grejen är så här. Jag sa till honom att vi funderar på att ta in en kock som kan laga mat på båten vi ska bo på. Jag har inte sagt att vi ska bo på en båt, men... Nej, just det. Nu vet ni det. Nu vet ni det. Och då sa han, nej, men ta det på min terrass istället. Och sa, ja, men vad kul, men vad kostar en privat kock? Man sa att du vet. Och han, du vet, de har så mycket pengar där. Så han sa, nej, men vad pratar du om? Det är ju hemma hos mig. Hemma hos mig betalar jag. Hemma hos mig ska inte ni betala någonting. Men vi ska försöka, för tanken är att vi ska se vad det kostar allting här. Annars försvinner ju hela idén. Kolla, titta, Kalle, vad gör man? Nej, men alla filmar. Titta här, Kalle, titta fram. Nej, men... Titta, Kalle. Jonas, vad är det som händer? Det är ju publik. Det är för fan helt... Kolla här, det är helt galet, Kalle. Tjena. Vad är det som händer? Jag köpte bilen igår, min polare får köra. Kolla. Rolls Royce, Bentley. Kolla vad de filmar, alla filmar, Jonas. Vad fan? Vi har hyrt den här. Titta, nu kör de ner de här stolparna för oss. Kolla, stolparna åker ner i marken, de här stolparna som är. Så får vi köra in här. Han pekar in. Välkommen. Kolla, nu tar vi dem bara, gör plats. Här står det till F8. Ja. Hello. Monsieur, just can you move a little? Yeah, of course. Please. Kolla, här står bilarna utanför. Kolla, la bulle. À deux soir. La formule bulle. À deux soir. It's okay. It's okay. Monsieur, merci. Yeah, det ser ut som att jag är din lilla bitch här. Okej, lycka till, gubben. Jag har aldrig sett så här många filmer fota oss. Nej. Det är ett helt hav med folk. Men du? Jag går in och får spela nu. Ja, jag tycker inte det här är bra. Men du gör som du vill. Ja, men jag har inget annat. Nej, jag, kolla här. Jag kan inte göra det. Jag ska inte vara skärtig. Kör nu. Kalle, jag skakar. Ja, det fattar jag. Jag är nervös. Jag fattar det. Ja, jag kör då. Ja, och du? Jag frågar om jag får filma. Bara den och sen ut. Tusen, du fastnar där inne, du vet. Du kan ju få någon jävla tablett så du snurrar runt här i två dygn. Tusen. Du bestämmer. Tusen gör du på det. Det är ditt. Jag måste bajsa först. Helvete vad folk tittar. De undrar vad fan vi håller på med. Alltså. You live here. You live in here. Apartment. Me live here. Yeah. Hotell, yes. Okej. Okay. Ja, men det, säg inte att hon vill. Nu är vi precis på väg till den hemsökta kärringen igen. My English is very bad. Yeah, mine too. Some words I know. We go there and talk to them. Thank you. Här har vi någonting, grabbar. Ja. Ska vi se här. Hello. We are looking for an apartment for one night. Yeah. Is this a hotel or? Yes, but this apartment still need cleaning. And what's the price for one night for us three? For you three, 50 euro. There are two separate bedroom and one living room. It's three separate rooms. It's not clean, but one can come to see it. So don't really scared because still need cleaning. Okay. Det är svindyrt. 600 spänn. 600 kronor. Det är 200 kronor per person. Då har vi ju bränt nästan hela vår budget. Mm. Och så taxi hit, det är ju 700 spänn. Men vi måste ju förhandla priset. Ska vi förhandla om priset i ett... Och säga att vi har en budget som vi kan inte överstiga 250... Nej, jag tror inte det, va? Ska vi verkligen göra det? Nej, det får du göra. Det är din... Säg bara så här. Max vi kan betala är 1000 dinar. Ja. Okay, we will have to think about it. Okay, yep. Okay. Thank you. No problem. Du har, men fan, vi ska inte komma tillbaka. Varför frågar du inte bara? Could we get it for 1000 Macedonian? 1000 is 15 euro. Yes. For this price, you will find only hostel for one person. Be sure about that. Is that so? Okay. Yes. You cannot find a hostel. This is the lowest price for one person in a hostel. Yeah. Bye. Thank you so much.
Alltså om man kollar på nätet pappa booking.com så stod det 77 spänn. Det hon sa där stämmer nog inte riktigt va? Jag har hittat, alltså det här var ju ändå lägenheter. Ja. Jag hittade för 77 spänn. Ja. Fan vad snåla vi är. Men det måste vi vara. Vi har ju en budget, vi måste ju fixa det här nu. Okej, nu är jag inne på toaletten. Inne på Casino Monte Carlo. Det är jävligt pampigt här inne. Alla är väldigt seriösa och tysta. Och det är så riktig pokerstämning. Jag ska ta ut 1000 euro. Lägga det på rött. Och sen drar jag. Det är liksom min enda uppgift. Okej, nu har jag tagit ut 1000 euro. Och så lägger vi det på rätt. Nu kör vi. Okej, okay, jävla konstig grej. Jag står utanför och väntar på Jonas här. Då kom det fram en italienare till mig och tog och frågade om han fick ta en selfie. Det är han som står här bak med alla de tjejerna. Han kom fram och bara, ursäkta, får jag ta en bild med dig? Fattar jag det som. Stod han en selfie med mig och sa grazie och så gick han. Tror han att jag är M-dot och att jag ska köra live-framträdande här nu utanför kasinot eller vad händer? Nu ligger bettet. Allt på rätt. 1000 euro. Det är jävla. Där vann vi. Helvete vad sjukt. Det blev rött. Det här är det sjukaste jag haft med. Där Tobbe fan blev röd. Vi har 20 000 nu. På lunch. Jag orkar inte. Vi går alltså mitt här på de makedonska gatorna i utkanten av Skopje. Och här ser vi... här har vi träffat en som sitter och spelar ett munspel. Good day, sir. Very nice. Kan du viggen, eller? Ja, ah, makedonska nationalsången. Säg det bara. Tumme upp eller tumme ner? Nej, jag var för nervös. Alltså, jag fabblar. Du vet, han gick och frågade mig. Han bara, kan jag få se din biljett? Frågan. Han trodde inte. Alltså, jag var tvungen att visa biljett. Han bara, okej, okay, tack så mycket. Fattar du var så nervös? Ja, och jag stod och filmade. Och... Fick du filma? Nej. Sa han till dig? Nej, jag fick 20 000. Så sjukt. Spelar inte. La du på rött? Ja. Som Ferrari? Ja. Åh, herregud. Jag la, alltså det blev ju typ 13 000. För kronan och grejer. 13 000. Ja, 1000 euro på rött. Ja, jag blir glad för din skull där. Vet du vad så här betyder? Det betyder att vi ska äta lunch för 20 000. Vad i helvete? Vi får dra och parkera bilen för här ska drickas vin och skumpa. Om det ska. Nu. Får du varje pris? Yeah! Har du köpt dricksar då, vet du? Ja. Har du det då? Ja, jag tar en 1000 lapp. Nej. Jo, det är det jag har. Har du bara så mycket? Ja. Ja, take it. Thank you so much. Thank you. Han fick 100 euro. Ja. Vi var inne i 10 minuter. Kolla, han bara skrattade andra med hatten. Ja. Han skrattade. Men han ska ha du, det. Ja, det är underbart. Det där är fint. Ja. Bra, Jonas. Han har vi vunnit på massa på kasino. Åh, men du. Han fick ju en chock. Det är ganska mycket hemlösa hundar här i Skopje. Det här gör jätteont i mitt hjärta. Den hunden som går bakom oss har följt oss nu i 400 meter. Och jag börjar nästan gråta alltså. Dit vi går nu, vi kan ju inte ta med den. Nu är vi mitt i smeten här. Get in, här är det. Skopje. Japp. Kolla. Vi är på Get In Hostel i Skopje. Och vi fick det för 240 kronor för en natt. Och då är det ett dubbelrum alltså. Ja. Och då är det gemensamt badrum, gemensamt kök. Här kunde man ta kaffe om man ville, ingick. Det är ju inte som i Zürich. Ja, vad är det som skiljer menar du då? Nej, men det var, vi hade åtminstone lakan i Zürich, eller? Vi hade nog 4 kuddar i sängen i och för sig i Zürich. Men du, var mysigt. 3 grabbar under samma täcke. Ja. Här gäller det fan att hålla disciplinen. Och två kuddar. Ska vi fråga? Kan inte jag få ligga i mitten? Då har vi parkerat för natten. Vad heter den här hamnen? Frontville? Ja, typ ja. Frontville eller något. Frontville. Ja, det är en liten vik bortom Monte Carlo eller Monaco-hamnen eller vad det nu heter. Ja, man åkte igenom en liten tunnel 5 minuter. Men... Fan vad sjukt det är. Ja, den är så jävla... Men nu har vi kört färdigt faktiskt för idag. Nästa gång vi kör, det är imorgon när vi ska till flygplatsen igen. Vi har hyrt en jott som vi tänker att vi ska sova i. Ja. Åh, kolla där, vilka feta båtar alltså. Ja. Men en av de här, det är ju våran. Ja, det är vår. Det är vår. Den som, inte den fräschaste utav dem. Men visa, det är den största här. Det är den som sticker ut. Ja, det är den största utav dem, det är det ju. Kolla, vet du.
It's arriving around 20-30 girls here later, but for now it's just us. Okay. So you're gonna occupy two or three cabins, just to know. No, just one. Ah, just one. Just okay. Ah, okay. Nu har vi kollat där. Vad i helvete? Mitt i. Kommer med kläder. Kolla där. Morning neighbors. Vi har hyrt en yacht. 100 fot är det. 100 fot, 30 meter. Och den är jättestor, men den är ganska gammal. Och den har typ inget speciellt som är så här nice. Nej, och det konstigaste är att killen vi har hyrt den av, han ska också sova här med sin fru. Med sin fru? Han frågade såhär, kommer du ha brudat er eller? Och då skojade vi, det kommer nu in 30 stycken sen ungefär. Han och då sa han, okej, ja, men då ska jag rekommendera det här rummet nere i källaren. Jag och min fru är i rummet bredvid här. Ja. Och så frågade jag såhär, ska du sova här? Ja, jag och min fru är här. Så det är bara att se till om det är någonting. Hon ska sova med oss innan. Ja, är det bara ni två? Ja, och så jag och min fru. Ja. Ja, den här har ju några år på nacken. Den kostar 2000. Alltså klart, den är ju jättefin. Men... Luktar lite märkligt. Ja, de borrar utan att lukta bajs, men... det finns en The Frame, det finns ett PlayStation. Alltså den är ju stor här, så vi ska äta frukost imorgon. Ja. Det ingår frukost, ja. Det fixar han. Så har ju croissant och lite grejer. Vi bokar frukost 9.30. Ja. Och sen ser det ut så här. Vi kan göra lite snabb creep. Yeah, welcome to Monaco. Den är ju svinstor alltså. Det var som han sa, de moderna är ju kanske inte så här. Den så är mycket väldigt utrymme. Tak och grejer. Ja. Badkar och... Det är klart som fan man kan bo här. Det är svin nice. Men om man tänker på att det kostar 2000 euro alltså, för en natt för dig och mig. Det är ju typ 23 000, ja. Här. 24 000. Du får ju ett extremt fint hotellrum för det. Ja. Och sen så är ju nästa master cabin är ju här nere. Här, kolla här. Ja, jag vet, det knakar som fan. Här nere, nu är vi i skrovet. Mm. Nu är vi nere. Tittar vi ut här så kanske vi ser fiskar till och med. Ja. Där, vad jävla massa fisk. Nej. Men ja, och här är till badkar. Så att det är ett badrum till varje sovrum. Här inne har jag bajat, så säger vi. Här har en dusch. Nice. Här är, alltså det är en jävla massa sovrum. Ska vi inte ta varsin här, Jonas? Här var nice, du. Vi sover här. Det är nästan lite mysigare, va? Ja. Men vad fan, vad sovrum? Här är ju, du vet, tandpanna egentligen. Här är men, alltså en privata tandborst och grejer. Men vad fan, han bor ju här. Betalar vi för hans boende? Ja, det gör vi. Titta, han sover ju här. Här är tandborstet. Nej, men kolla, vet du. Här sover vi ju. Men det, vi är hemma och så. Men det sjuka är att han bara, jag ska också bo här, sa han typ. Och vad ska vi säga liksom? Ja. Men vi har ändå betalat 2000 euro för att han och hans fru ska ha en staycation. Ja. Ja. Ja, och här är en till. I'm just filming a house tour. Ah. Here's two beds, bedroom. Thank you. Det är typ fem sovrum alltså. Ja, det är extremt stor. Ja, här uppe en bar som är stängd. Och här ute någon gummibåt och terrass. Nu har du fått en house tour i alla fall. Men vi hade bestämt oss inför den här resan att vi skulle inte lägga så jättemycket kraft på boendet. Nej, det var därför vi tog detta ju. Det var därför vi tog en 100 fotare i åt. Vi har det underbart i alla fall. Nu väntar vi på en taxi. Och så är det dags för att köra en urspårad lunch. Vi fick tips, alltså sjukt nog så bodde den svensk på vårat hostel också ju. Ja. Och han tipsade om Venice Fontana. Så det är bra billigt käk här. Japp. Ja. Och jag är hungrig. Ja, jag är svinhungrig. Ja. Nu kör vi. De har öl också. Ja. Och vad gott det var att sitta ner nu när man har konkat runt lite. Ja, jävlar. Alltså vi har gått en bra bit idag. Ja, det har gjort. Måste vi ändå säga. Och äntligen, det här kändes lite som höjdpunkten. Fan vad jag är hungrig alltså. Ja, jag med. Nu ska jag översätta det här då. Ska du ha en omelett så kostar det 25 spänn typ. Där kan vi beställa in en del av öl, va? 110, det är 20 spänn då. Vad kostar det en bärs? 80 va? För namnställ? Delat på 5. Delat på 5. Ja, fan, nu kan inte jag räkna så snabbt. Men 17 spänn. 16-17 kronor. Ja. En sån här i Sverige hade ju kostat 80 spänn. Ja, det är billigt. Nu jävlar. Det är billigt. Nu jävlar. Skål. Skål. Skål för Skopje. Fy fan, det är den bästa ölen jag någonsin druckit efter den här skiten. Jag får nästan hålla med dig. Okej, vi har parkerat Rarin i hamnen och så tog vi en taxi upp tillbaka hit då. Så nu är vi här igen. Vi står i en kö. Kolla den här kön alltså. Här är ju kön till Café de Paris. Det är inte så många som sitter här, eller? Nej, jag tror att de flesta vill sitta inne. Nu gick hon före oss här. Vi ska se om vi kan få ett bord och spendera vinsten. Vi ska faktiskt säga, vi ska säga, vi har vunnit på kasinot på rouletten. Och vi vill spendera det. Ja, så hoppas vi att de kan stoppa in oss först, för de är ju pengakåta här. Ja. Ja, nu fick vi gå före hela kön här, för vi sa att vi skulle äta också, att Jonas hade vunnit och vi ska spendera allting. Så vi fick gå förbi allihopa. Riktiga grisar, men det får det vara värt. Sjukt att vi fick gå in. Rätt in.
Ja, vi tänkte äta. Vi har gått in på kasino. Vi ska spendera allting. Ja, välkomna in. Ja, då har jag ett bord för er. Så där, då sitter vi. Vi fick ett jättefint bord, kolla, med utsikt över torget. Okej, vi tänker så här då. Vi har 20 000 att jobba med. Vi har varit här inne i 10 sekunder. Ta en bra flaska vitt vin. Hon bara, men... Direkt när vi kom in, vi satt oss ner. Du kan börja med en flaska vin. Ja, vad vill ni ha? Du kan bestämma. Då sa jag till Jonas, den kan ju kosta 40 lax på det här stället. Ja, men då får hon bestämma tjejen. Jo, men jag kör ju Ferrari. Låt henne bestämma tjejen. Ska vi ta ett för... Med 2 000 spänn. Ja, den kostar 3 000, 260. Ja, 3 000 blir det. Savignon. Ja, Zulofon. Vad fan gillar du? Vet du. Nej, men jag vet vad jag gillar. Jag gillar ekat vitt. Nej, men Chardonnay gillar jag. Ja. Det tycker jag är gott. Helst lite ekat, ja. Vi fick in varsin lite. Det här är första biran för idag. Det trodde man inte. Man trodde faktiskt att vi skulle, men vi har ju kört bil. Klockan är 5. Ja. I Belgrad, då var vi tidiga. Men då hade vi inte, då enda vi kunde göra då var att spatsera och dricka öl. Spatsiva. Skål! Skål! Bolivå! Första är så jävla god. Vi tänker så här. Vi ska på middag sen, så vi siktar in oss på lite. Jag gillar ju ostron, det gillar inte du. Nej. Jag älskar ostron. Så där har vi hummer. Hummer? Ja, en sån ska jag ha. Riviera style lobster. Exakt. Brioche. Det är nog en macka då kanske. En hummermacka. En sån ska jag. Vet du vad vi ska ta, Kalle? Nej. Vet du vad du och jag ska ta? Nej. Ta vad du vill äta. Och så ska vi ta in lite kaviar och en liten shot med iskall vodka. Ja. Oj, det var en... Rejäler började får man säga. Ja, den var stor. Du har kollat i, det är lite salami och... Allt möjligt. Skopje eller makedoniensajl på den här, va? Ja, det var... Oj! Det var kanon. Jättegott. Vi tänkte så här nu, vi ska avnjuta våran... billiga mat får vi ändå säga. Sen kommer vi gå vidare. Vi får se lite vad vägarna bär. Ja. Ja, det här behövde vi nu. Ja. Mm. Herregud. Du, men vad är det här? Men vi tar inte, vi gör ju så. Ja. Och grejen är att kaviar här nu då, kaviar, vad man säger. Och sen så har vi Beluga Gold Vodka för typ 40 euro. Nej, 45 kostar den. 45 euro shotten. Ja, så det är 500 spänn shotten. Och så kan vi. Och så skål, vilken fantastisk resa. Du, upp i gommen med tunga. Det här uppskattar jag. Mm, skål på dig. Kör du hela shotten? Nej. Jo. Ja, men vi har ju mer. Nej, vi biter av handen. Ja, det är bra. Det är bra. Okej. Fy fan vad gott det är alltså. Den här kan man lägga på snoppen. På kuken så suger du av den. Ja. Okej, okay. De vi ska träffa ikväll sa Pris här att de har Pris kommit tillbaka från killen vi ska hem till idag. Han har ett stall med hästar, eller häst. Mm. De kom Pris hem från hästen, så de ska ta en powernap och sen så är vi välkomna hem till dem på lite drinkar och öppna några sköna vinflaskor. Några schyssta vinflaskor. Schyssta eller sköna. Vad menar man med det? Årgångs. Och sen ska vi ut och äta på restaurang och sen så blir det partaj om vi vill. Ja, kocken då, han behövde mer tid på sig så då kör vi restaurang istället. Is this pancake? Blinis. Ah! Should we take pancake and caviar? No, penis and caviar. Penis, ah, penis. Yeah. Ah. Penis. Penis. Nej. Penis and caviar. Det var det vi sa ju. Man känner sig lite som en pretty woman typ. Nu har vi tömt hela kaviarburken nästan, det är några korn kvar. Ja. Vi tänker att vi tar det sista. Ja. Du har druckit lite mer på din, jag biter av min nu tänker jag. Ja, men gör det. Och sen det kommer ju skaldjursplatå. Ja. Fan vad härligt. Det blir bra. Det blir lite senare middag sa de ju. Så att det är... Ja, exakt så. Nu kör vi. Ja, skål. Pappa är ju väldigt glad i Oso. Ja, det är min dryck. Ja, så då får du godkänna den här. Men det är ju bara för magens skull. Om vi tänker så här, det är ju grekiskt, eller hur? Ja. Och det är ju angränsande till Grekland, där de har. Så det här kanske är en riktigt bra oso. Det kan det vara. Ja, fy fan, den måste du prova. Ja, vad bra. Ja, den river. Nej, men du, den var bra, du. Jävlar. Det var det jag sa. Lobster roll. Jävlar, de ser goda. Gillardo, oyster. Ja, det är den lilla skaldjursplatån då. Sea bream, scallops, salmon tartar. And shrimp. Very nice. And oysters. Okej, okay, så det är hummer, tonfisk, ostron, räkor, mer ostron. Det är bara jag som gillar det. Det är ja, nej. Ostron. Ja, men de är dina. De ska du ha. Ska jag börja med fin lite rackare? Mm. Och du tycker det är så gott med ostron? Det smakar underliv eller? Jag tycker det är gött att det är som att man kommer in i troshimmen. Fan, gött. Och så kör vi lite lök och vinägrett.
Gott det. Åh jävlar. Var bra. Jag glömde skrapa loss den. Jag glömde skrapa loss den. Nej men, här ligger den. Helvete vad stor ostron. Jävlar. Ja, du blir mätt på den här. Med åtta sådana här, vänta lite. Jag testar igen. Ja. Jag glömde skrapa den. Här gott. Så här skrev han. Nu har han skrivit något. Ja. Så här skrev Kalle. Shall we do my terrace? Open a super rare bottle of wine. Vad kostar en sån? Super rare. Och sen skrev han till mellan efteråt. Som casual azul tequila. And head out for a nice dinner. Azul tequila, det är ju den där blåvit porslinflaskan. Ja, exakt, med det lilla locket på. Ni ja. Kanske har sett den. Den kostar ju, vad kostar en sån flaska? Ja, jag vet ingen aning. Jag har aldrig köpt en sån. Har han sån hemma? Det tror jag, för varenda jävla stora hand. Men då får vi göra så här. Då får han, även om inte han, vi tror att han hade väldigt gott ställt, eller vi vet det. Vi frågar honom så här, okej, vad kostar det här vinet? Vad kostar tequilan och det andra? Men vi kommer inte betala för det. Grejen var så här, jag sa till honom så här. Ska ni säga att vi står för middagen då? Ja, men jag sa så här, vad kostar kocken så vi vet vad vi, för vi måste räkna in det här budget. Och då skrattade han ju bara och sa, ni ska inte betala hemma hos mig. Så, nu har vi fått notan. En oso, 4 öl, 3 hamburgertallrik. Japp. Yep. Och vad fan var det mer? Vad är det för något? En kaffe, ja. Kaffe. En kaffe. Ja. Det kostade, jag måste dela, ja det är ju inte riktigt det, 240 kronor. Men vi tänkte så här nu, jag har skrivit ut på Instagram om tips. Det alla har skrivit, eller de flesta har skrivit, det är åk till Gamlestan. Ja. Och det är Old Bazaar heter det, och det ligger 1,6 kilometer inåt. Det är många som har skrivit att ni måste testa och röka deras vattenpipor och ja. Ska vi bara göra så att vi åker in och så ser vi läget lite? Vi har inget annat för oss. Nej, men det. Vi kör. Nu kom notan. 736, 736 euro. Det är ungefär, jag skulle säga att det är ungefär 8000. Och det är fortfarande plus ju. Alltså det här, ja men det är ungefär plus break-even. Vad kostar det? 736. Vi är 750. Nej, jag har inte det, men... Men du ger... Ska vänta då? Ge 800 och så ber om 50. Ska vi göra det? Ja, 800 så ber de 50 tillbaka. Fyra. Klart, jo, vi kan dricksa mer, det, men... Sen ska jag vara helt ärlig. Du behöver ju inte haft en smakupplevelse så här. Du, vet vad? Vi sa inte det förut. Det var ju världens kö här utanför. Det har de ju bara för att det ska vara hypat när vi kom in. Alltså det är ju helt tomt här inne. Eller ja, det är lite folk, men det är jättemånga lediga bord. Där ute fanns det bord, de håller ju kön bara för att, ja, på samma sätt som kasinot parkerar alla sportbilar. Det är för att folk ska bara, wow, där ska man här vara. Ja. Och det funkar. Det funkar, för vi var ju såhär, jävlar. Ja, vi tänkte, där får man inget bord typ. Men helt ärligt, om ni ska hit, ta någonting att dricka. Ta kaviar och vodka. Ja, eller lite ostron typ, om ni gillar det. Fan vad, ja, det låter ju jävligt äckligt. Nej, men om ni vill unna er, ja. Så lite kaviar, ostron och någonting att dricka. Farsan, vi har hittat något här, det luktar ju... Vattenpipa lång väg här. Ja, känner det. Oj, vad mysigt här var. Ja, men tog du bilder nu? Vilka mysiga gränder och... Sorry? Yeah, you can take one photo with the maestro. Ah. Yeah, yeah. Take one photo. Nice. And very nice. Okej, nu går vi från Café de Paris. Vi har varit här i typ 2 timmar. Vi har bränt ungefär... lite drygt 10 000. Och vet du vad? Jag ska säga så här. Vi tog ju varsin espresso martini också där sista. Ja, och det var det typ det bästa. Ja. För den var god. Ja. Men maten skulle vi kunna skippa alltså. Den var inte så bra. Nej, den var inte så bra. Man ska nog hit och dricka lite gott och umgås. Ja. Nu är vi på torget. Vi tänkte gå och kolla någon butik. Sen ska vi hem till Khaled. Ja, sen ska vi till Khaled. Ja. Nu kör de några jävla projektor på hela kasinot. Kolla den Ferrari. Ja. Fy! Kolla ur och sen då den gula. Helvete. Nu på kvällen är det lite bättre tryck här ju. Ja, det är det. Satan. Åh, det är också fått ju. Kolla Bentley, Jonas, för helvete. Ja, herregud alltså. Herregud. Det är min drömbil. Är det? Ja. Julpynt. En julgran längst bort. Ja, vi går ner, vi kollar någon butik och sen så ska vi hem till terrassen och han ska öppna en jävla flaska vin för flera hundratusen. Jag känner att vi behöver gå lite idag. Ja. Vi har inte gjort det någonting. Nej, motionera lite. Ja, men... Ska vi bo här i natt, Jonas? Ska vi bo här i natt? Vad ska vi in och ta ett rum? När jag var 16-17 så hade vi en vattenpipa. Ja, den gömde jag överifrån er. Morsan säljde in den och hon trodde det var en vas. Liksom säljde upp den i fönstret. Då samlades vi ibland och kollade på film och så rökte vi vattenpipa. Var kommer det härifrån, Niklas? Jag vet inte om din generation fattar det heller. Jag börjar värma upp med nu. Va? Ingen aning.
Du vet inte heller? Nej, men snälla rara. 90-talisterna, alltså tidiga 90-talister vet. Herre jävla. Det har vi redan sagt ju, men vi tyckte att jotten var, det låter så jävla grisigt när vi säger det. Men den var, jag vet inte, den låg inte där vi hade tänkt oss. Vi är här ett dygn. Vi är ett dygn, vi ska spendera pengar. Och ja. Den var typ, jag vet inte, golvet där nere, knarra, det var, fan vad låter äckligt när man säger det. Men det var inte den standarden vi hade räknat med. Plus att knallet bor ju precis runt hörnet här. Och då kände jag att, ja men då är vi nära. Ja, och det här är för fan Hotel de Paris. Exakt. Ja. Thank you. Och käfflar, Kalle. Nej, men vad i helvete? Har vi tagit detta? Va? Och vad kostar det? It's beautiful. Yeah, it's beautiful. Du, vad kostar det här, Jonas? 12 000. Ja. Och båten, nej, båten kostar typ 25 000. Nej, men Jonas! This is I don't think it would be... It's a queen size. It's a queen size, yes. Yeah. It's a king size. It's a king size. Åh, oh, nej, men titta! Kolla! Havsutsikt i hamnen. Nej, men kolla terrassen. Isn't it here the Formula One yes, cars? Yes, here you goes? You have here the race. Yes, absolutely. Yeah. So this is just the track of the race of Monaco. Yeah. Just down here. So if you rent this during the race, you will have those. And can you say how much more expensive is it during the race and now? The week. The week of the race, we are doing like a package of 4 nights minimum here at the Hotel de Paris. So yeah. I think we are, if I remember well, we are around 50,000 for the 4 nights. So 50,000. We made a great deal for tonight. Yeah. Tonight was really nice to have it. Sorry for filming you if you don't want it, but yeah. Fatta sjukt det är, Kalle. Här åker formuletterna. Ja. Nu bor vi här istället. Så hämtar vi våra grejer och bilen imorgon. Det är ju bara 5 minuter bort. Men vi känner så här, vi är här en natt. Vi har gjort av med jättemycket pengar, absolut. Men om man kollar på våran budget och att Jonas gick in och prickade rött, så känner vi bara, fan, vi unnar oss ett bra rum på ett bra ställe. Och vi ska ju bara, han bor ju typ granne här, han vi ska till. Så att det här känns superbra. Fan, du buffar ringar. Oj, oj, oj. Det gjorde vi alltid för. Vi tyckte det var så jävla coolt. Ja, nu var det inte så bra ringar med. Alltså ärligt talat, farsan, jag vill bara säga, jag trodde aldrig jag skulle få se dig röka vattenpipa eller röka eller någonting liknande. Jag tar bra stereo. Du farsan, du suger, hur suger du på? Får vi visa en gång när du suger? Men vad fan, det var ju samma med cigarren i syres här. Du kan bara ta läpparna mot dig då. Du inte jag ska inte slapsa i mig hela då. Du behöver inte suga av den. Nej, suger av. Ja. Fan, nu har vi det bra. Du har en knapp för. Dysch, för det här. Power seat water energy saver. Vad är det här? Vad är det här? Nej, sprutar du. Nej, det kom. Sprutar du upp i rumpan? Men Jonas, kolla. Vad är det? Dryer. Ah! Det blåser i hela stjärten, vänta! Oh! Det blåser i min stjärt! Det blåser i min stjärt, Jonas! Kolla! Nej, men vänta lite, det här är så som kommer spruta vatten i hela stjärten. Testa det! Jag lovar dig, testa det! Det blåser upp luft! Okej, okay, det här är, nu är vi i Monaco, testa att blåsa upp i röven. Är du med då? Ja. Ah! Nej, du driver! Jag har vatten i hela röven! Du skämtar! Det är en stråle upp i röven! Det är en stråle upp i röven! Skämtar du? Lova, jag strålar rätt upp i röven! Nej! Jo, jag svär på allting! Är du seriös? Lyssna! Det är vattnet som går i röv. Och så testar vi front, är du med? Mm. På pungen då, du? Nej, det är samma röv. Upp i röven. Nej, bryggan! Det är skönt! Jag får testa. Fan, vad fräscht! Nu får jag bajsa. Du är fräscht! Känner du? Du driver! Åh, jävlar vad det här känns konstigt! Jag vet, så får du bygga på stopp själv och så testar du nästa. Under, den andra, front. Du, front var godare, det är på bryggan. Oh! Det var nice, du. Han kan han måste göra sig till. Du kan inte göra det seriöst. Nej, vad fan, jag får inte in så mycket ni, det är bara. Nej, men det du bara inte, du inte så, du kan bara vara vanligt. Ja. Men ni suger ju in mycket, mycket mer rök. Kan du göra en gång utan att vara ironisk? Ja. Det kom lite mer rök. Vi kom upp från hissen och så rätt upp på takterrassen. Det här är ju Kallets terrass. Ja. Det är väl det sjukaste jag varit med om. Här är baren då. Kolla nu, jag vill återigen. Skojar du eller? Här nere är ju formen. Här är Amanda Strand, hon springer förbi. Hej. Här är baren. Där är Marcus. Vänta lite, är det hans kontor? Skojar du? Det här är hemma från Torius. Skämtar du?
Vänta nu, vems handskar är det? Charlie Clare. Aldrig i livet, jo. Inte en chans i världen. Kolla. Det är jag på gåsu nu. Skojar du? Nej! Vilket år då? Alltså nu, i år. Det var typ en vecka sedan vi kom. Så vad i helvete är, Jonas? Det är ett F2-team. Vad sa du? F2. Det är Formula 3, Formula 2 och F1. Han är delat ett F2-team. Så det är... Kalle det? Ja. Men, det men sitter alltså, han, är det kontoret här? Mike Tysons handskar och... Är det Mike Tysons? Ja, och Mohammed Ali's. Här har vi en tv, högtalare, äldsta... Vad är det här för hela terrass? Driver du? Vad i helvete? Det här lyan är 250 miljoner svenska. En kvarts miljard? Ja, för det här lyan. Vad gissar, du och jag, vi slängde ut en siffra på 60-70 tror jag. Ja, alltså, nej, det, inte, vi har inte varit här. Ja. Den, men det här alltså, tror jag, alltså Monaco, det är så dyrt. Så det är någon alltså, skatt där. Alltså skitetta kostar ju typ 40 miljoner. Ja. Alltså man vill ju med den podden. Man vill ju prata såhär, ja. hur fan blev det så här? Så det var framför oss, det, ja, den mest kända kebaben då i Makedonien. Det är detta de käkar. Och sen har vi även Raki och jag tog också en öl. Vi smakar på den här lilla motherfucker. Du är fortfarande en proppmätt också va? Ja men jag är jättemätt men jag kan ju inte låta bli dem här. Jättegott. Ja. Som vanlig nötfärs, det är ju ingen lamm eller någonting utan det är ju vanlig nötfärs. Alltså är det inte lite så här nere att det är mycket, det är som i Turkiet. Det är grönsaker och kött liksom. Och raken var det tryck i det. Och så? Den var det tryck i. Den lekte du inte bort. Käppla. Vad är detta? Introduce the bottles. So, it's our first time. Yes. So it's a Clase Azul. It's a tequila. The idea was created a couple of years ago by a businessman. All these bottles are painted individually by Mexican women to support like women workers in Mexico. Okay. The reason why I personally like tequila is because it doesn't taste so strong as normal tequila. It tastes a bit like orange and vanilla. Mm. And you can sip it. You don't have to take it as a shot. No, no, no. Okay. And don't get a hangover and you get fucked up very fast. Go on. You have to be honest, boys. Yeah. Gonna be okay. Really honest. Nu är du ärlig. Ja, jag är ärlig. Ja, jag är ärlig. Ja, men ja. Det smakar som ser. Ja. Jättebra, jättebra. Fy fan. I really understand what you think. No, oh. It doesn't taste tequila. No. That's the point. You get as fucked up as drinking tequila. Hur stark är den? Nej, men det smakar vänta. Jag menar. That's the point. Vi dricker här som en drink. It is sippa på den med du såg någonstans. Det här kan inte. Det är 70 centiliter. Det är 40. Det känns som jag skulle gissa på 40%. 15. Exactly. Vi har 730 den kvar. Och det här kostade 600, så 125 spänn. Vad fan har allt annat gått till? Du skojar. Var på? På växeln. Jag blev blåst. Vadå? Jag blev blåst på växeln. Ja, det kan jag tänka. 8000 skulle jag ha. Och vad fick du då? Fan blir det? Saknas ju 1000. Är det 1300? Jag tänkte det att det måste varit något lut, för så billigt brukar man aldrig kunna växla. Du fick 200 där. Kvar till imorgon har vi ungefär 500. Så vi är, ska vi ta samma buss tillbaka till flygplatsen så är vi back 100. Ja, hur fan har du planerat detta? Nej, du fan. Va? Klarar du på 20 spänn? Du, för helvete, jag ska ha frukost för tre personer. Jag har 40 kronor här, skärpning. Här, du får... Här, vet du vad? Men du... Så här, du får 120. Där har du 30, vad fan blir det? Dela på 5. Det får du i budget, så har vi råd med bussen. Ja, ja. Ni får skylla er själva. Det blir ingen lyxfrukost kan jag säga. Jonas! Men Kalle, han är galen. Hur fan hamnade du här? Han är skogstokig alltså. Jag åkte mässan. Helvete Kalle. Var ska vi nu? Alltså vet du vad Kalle? Han berättar. För 10 år sedan. Ja. Då sov han i sin egen bil. Alltså så här, då han startade hela skiten. Herregud. Han är helt otrolig. Jag ändrar sig.
Nu ska vi in på något. Men fan, ställa den här. Och då hade Kalle beställt massa grejer. Men du har gjort lite te, pappa. Ja, alldeles själv faktiskt. Utan att bränna vid. Så det är bra gjort. Och det var gratis. Gratis är gott. Och klockan är ju 9:30. Vi känner väl att vi är ganska trötta nu. Jag kommer nog aldrig mer åka hit igen. Men det är ju bara för att vi har gjort det billiga. Men jag känner just det, här inne. Ja, det hade väl varit skönt att ha varsin säng i alla fall. Men var du snott? Är det inte det gammalt då? Nej, det var ju skåpet. Jaha, ja, ja. Jag tog inte jävla skåp. Ja, precis utanför. Vad var det som föll ner? Men du, det ligger massa hår här. Var, här? Nej, men det är ju han, Steven. Han bodde ju här förra veckan. Kolla här. Nej, fy fan. Och sakerflö. Nej. Nej, men det är ju lite så här. Vi får bara vänja oss för det. Så här har vi faktiskt ett sänglakan. Luktar på det. Luktar faktiskt ingen Steven alls. Nej. Här har vi det. Så vi den här tänkte jag som kudde. Mm. Och så tar vi den i lakanet bara. Ja, det är bra, Lukas. Jag letar ju efter handduk också, så jag ska se. Ja. Farsan, planera frukost imorgon. Ja, vilken tid vill ni ha? Ska du ligga här mellan oss? Ja. Vad fan mys. Nej, men du behöver inte bort din tå skit på mitt täcke. Vad fan är det? Det var ju fan en plastbit på. Nej, men det är från mitt läpp, så hittade det. Men, varför har du lagt den på min tå? Jag tror att det är lös hud. Typ. Kolla vad äckligt. Fan. Ja, det är nog hänt. Alltså på riktigt. Det här är så jävla äckligt. Det har nog hänt mycket i den här sängen. Vad är det ni säger ska komma? Vi skiter ner snart. Vad sa du? Vi skiter ner det snart. Det är inte därför jag satt på kameran. Jag satte på den för att kolla hur vi har det nu när vi har gått lagt oss. Ja, hur känns det? Skitroligt skulle jag säga. Ja. Nej, men det känns bra. Man. Hostel. Gottbe hostel. Vad säger du? Nu. Va? Vad säger du? Åh, oh, jävlar! Vad fan var det där? Jo, men det är klart. Helikopter blir bra. Jag ska bara få in min scrambled eggs. I woke up like this! När man vaknar upp här känner man att det här är det bästa beslutet vi gjort i hela vårt liv. Typ. Jag är så jävla nöjd att vi inte såg på båten. Va? Man är lite lätt bakis, Jonas. Ja, det är man. Alltså, vilken jävla middag vi fick igår. Alltså, vi var lite också... Vi har inte bränt en krona, Jonas. Jo, 60 000. Men... Jo. Men jag menar, igår kväll, vi har ju missuppfattat hela konceptet. Fast vi... Alltså vi försökte ju tvinga oss till att betala. Ja. Vi sa det till Kalle, det här kan inte du ta. Det här får vi ta. Ja. Och då skrattade han. Han bara, shut the fuck up. You're my guest now. Ja. Vi vaknade upp så här, känner man bara, fan vad det lyser in. Vad är detta? Vad fan är det här? Idag är ju ännu bättre väder. Ja, helt sinnessjukt. Kolla, här. Här vaknade vi upp på balkong i Monte Carlo. Mina vänner, klockan är 8 i Skopje. En dimmig, disig morgon. Man kan väl säga att det är Mission Impossible 4. Vi ska alltså gå in och handla frukost till 3 personer för 25 kronor. Det här ser riktigt, riktigt bra ut. De har alltså baguette här. Jag plockade en sådan. 40. Ja, det här är en ganska liten butik. Man kan köpa lite soppa här för typ 4 kronor. Då kommer vi klara budgeten faktiskt. Vi får se om det blir något pålägg. Pålägget är svindyrt. Men jag ska botanisera lite här i hyllorna och se om vi kan hitta någonting som passar att lägga på brödet. Men jag tror jag går på soppan idag. Ja, men det här är helt fantastiskt. Jag hittar alltså ost också för 34. Det innebär att vi klarar budgeten så vi kan alltså ha ost på våra smörgåsar också. Fantastiskt. Ja, det var här inne vi handlade frukosten. Jag känner mig väldigt nöjd. Jag har alltså 3 stycken soppor. Jag har lite ost. Jag har en halv meters lång baguette. Ja,
det räcker till grabbarna. Jag är faktiskt väldigt, väldigt nöjd med det här. Men nu ska vi beställa frukost. Nu ska vi beställa frukost. Vi har ju à la carte på rummet. Ja, ska jag ringa? Vad vill du ha? Ägg och bacon och apelsinjuice. Alltså, är jag skrämlig? Ja. Skrämlig? Ja. Ja. Hello, good sir. I want to have some breakfast up to the room for two persons. And I would like to order some scrambled eggs with bacon, please. And then I want an omelette with bacon on the sides and a big bowl of fruit. Don't forget the orange juices, honey. What do you say, honey? Don't forget the orange juice. Yeah, so two orange juices, please. Big ones. Yeah. Yeah, cappuccino. Do you want some coffee? Yes. Cappuccino, yes, please. Yeah, you can take a cappuccino, please. A packet of biscuits. Croissant. Oh, perfect. Croissant, perfect. Har du gjort det? Allt för 25 spänn. Det här är en svinbillig frukost. Soppan, den kostade 14. Alltså vad är det? Ja, det är 3 kronor ungefär. Brödet kostade 40, ja. Alltså dela på 5, ja, 8 kronor. Osten var svindyr, så jag har handlat upp alla pengar. Nej, jag har en tia kvar, jag har alltså 3 kronor kvar. Så vi har handlat för 22 kronor. Du, jag sa ju att 125 skulle räcka. Nu har vi råd med transfer också. Så det är alltså en minestronesoppa. Ja. Kaffet och det ingick ju i boendet. Och sen måste man ju äta den här baguetten på. Det kanske lika bra jag visar det då, för ost, vi har inte så mycket ost, va? Så när man äter den här baguetten då, så får man ju lägga osten. Man får ju inte ta, man får ju knuffa osten framåt hela vägen här, så man får ost i varje bett liksom. Ja. Så du kan ju inte glassa i det hela osten här nu i början. Nej. Då är du ju körd liksom. Ja. Utan du får lägga fram den lite så, va? Man ska ha något att se fram emot liksom. Du ska ha någonting att se fram emot, ja. Så du får ju ta ett bett så här. Ja. Mm. Du fattar, va? Jag fick lite ost där, va? Mm. Då flyttar vi fram den ett par centimeter. Och så fortsätter man äta så till baguetten över. Ja, det är du fattar? Ja. Ja. Det är sneak-versionen, ja. När man inte har så mycket ost. För osten var dyr. Mm. Ja, men fan. Det gjorde du bra. Mm. Flytta bak den där. Ja, men ett par centimeter. Ja, det är lagom. Mm. Ta lite soppa till det. Ja. Och så soppa till detta. En helt ljuvlig minestronesoppa. Ja, men det är ju helt otroligt. Alltså vi pratar, ja, men 23-24 kronor totalt. Och det, alltså vi pratar 7 spänn per skalle, ja, typ. 7-8 kronor. Mm. Och jag tror nästan att vi kommer bli lite mätta på detta. Det smakar gott. Det var bra. Ja, men soppan var ju bra. Mm. Nu ska vi vara nöjd. Nu kommer frukost igen. Wow. Bonjour! Kolla. Jävla Kalle. Jag har fått frukten. Jo, ja. Oj, oj, oj. Vad är det här? You too, thank you so much. Det kostar 120, så 1300. För lite ägg och juice. Ja, men fast jag, det där priset köper. Men så 120 euro. Alltså, det här är ju liksom fine. Åh, oh, herregud. Kalle! Kostar 1 och 3. Jonas, kolla det här. Vad helskotta. Ja, frukost. Men vad är det för jävla... Alltså det här, de här 24 timmarna. Det fattar ingenting. Fan vad jag är. Jag älskar detta. Åh, fan. Men alltså jag tycker det är så jävla... Nu njuter vi. Nu njuter vi. Det är ju väldigt kul när man tänker på alla kontraster. Tänker tillbaka när vi satt där i Jakutsin i Zürich. Behövde inte diska ett jävla skit då. Thank you. Thank you very much. We're going. Då lämnar vi Get In. Vi får ju nästan rekommendera om ni ska bo billigt. Och det var ändå trygg och mysig miljö, får jag ändå säga. Trevliga, absolut. Skötter det bra. Get In, Skopje. Ja. Yep. Jag har ju lagt undan 600 för transfer till flygplatsen. Yep. Här har vi en tia. Här har vi en till tia. Och så en tvåa. En tvåa. 22 delar på 5. Ja, det blir inte så mycket. 4 spänn. Vi flyger åt det, tänker jag. Tycker jag, vi nu brassar. Ja, nu jävlar. Nu kör vi. Och nu så får du känna känslan av en riktig småbutik. Jävlar vad trångt. Men ingången och utgången är exakt så samma. Någonting att dricka kan ju vara så gott kanske och lite. Ja, men jag vet fan om du får något att dricka för 4,50. Där har vi råd med. Jag tror den här kostar 15. 15? Ja, så vi tar lite vatten. Ja, så tack. Delar vi på det. Ja, perfekt.
Ja, där åker taxin och vi är tillbaka hos Pärlan. Har du sovit gott? Du, det här ska bli lite kul att köra igen. Ja, vi åkte förbi. Där borta står ju båten vi hyrde. Den jäveln. Och vi vill inte träffa han som vi... Nej, vi är jättebesvikna faktiskt. Ja. På den. Det var inte som vi hade tänkt. Nej. Och vi har sagt det hela tiden att vi är så sjukt glada över att vi tog hotellet. Ja, det är bland det bästa beslutet på det här dygnet. Det var grymt alltså. Att bo på det stället, checka av liksom. Ja, kolla vad nära de har parkerat alltså. Satan. Men nu är det sista åktur. Vi åker tillbaka till flygplatsen nyss. Vet du vad? Nej. Tekniskt sett så hade vi 16 öre kvar. Nej men! Lurad. Plus den. Ja, då hade vi ju... Ja. Ursäkta, jag försökte att smyga undan lite pengar här. Ja. Det är ju nästan en halv krona i så fall vi hade över. Men 40 öre. Den här kostade 21 dans. Så nu får vi njuta av den här. Och... sen får vi säga stort tack också att ni har kollat på det här avsnittet. Vi har 600 dans kvar till transfer, sen åker vi hem. Ja. Och nu njuter vi av det här vattnet. Vattnet, härligt. Ja. Och tack så mycket du pappa att du var med i avsnittet. Tack för att jag fick vara med. Ja. Inte lika bra resa alla gången kanske, men... Ja, men det vill jag säga. Vi har haft kul. Mysigt. Ja, absolut.